Svenska myndigheter gör reklam för Sverige som bidragsland. Varför? Vad betyder det och vilka blir konsekvenserna? Dessa frågor besvarar jag i veckans video. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällskommentator. Jag är förkyld och därför låter min röst så här, men the show must go on. Och om du gillar mina videos så hjälper du mig att fortsätta göra dem i ur och skur om du stöttar mig via något av betalningssätten här ute till vänster. Utan ert fortsatt generösa stöd skulle inte denna kanal vara möjlig. Se även till att klicka på prenumerera-knappen här nedanför om du inte redan har gjort det och klicka i klockikonen så att du får en notis varje gång jag släpper nya videos, vilket jag gör som ett urverk varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag talar jag om samhällskommunikation, stöd och om skryt. Häng med! TV4 avslöjade i veckan att Svenska institutet via hemsidan sweden.se gör reklam för vilka bidrag och förmåner den som kommer till Sverige kan få. På verksamhetens webbsida redogör man i detalj för vårdnivåer för papperslösa, föräldraledighetens omfattning och för barnbidragets storlek på både engelska, ryska, kinesiska och arabiska. Kampanjen, som varit aktivt pågående under minst 6 års tid, uppmärksammades redan 2017 av Dagens Industris politiska redaktör PM Nilsson. Svenska ambassaden i Jordanien, under ledning av före detta folkpartistiska integrationsministern Erik Ullenhag, hade samma kavata bidragsinformation publicerad under rubriken “Work in Sweden”. Svenska institutets uppdrag är att öka omvärldens förtroende och intresse för Sverige. Syftet är att öka Sveriges attraktionskraft. Institutets chef för Sverigekommunikation, Per-Arne Wikström, låter hälsa alltså att vi försöker berätta och informera om att Sverige är ett välfärdsland. Det har jag inga problem med att skriva under på. Att posera med stödsystem och generösa bidrag i ett ekonomiskt redan pressat läge framstår för de flesta hederliga skattebetalare, vilka i sitt anletes svett är de som kapitaliserar dessa bidragssystem, naturligtvis som djupt provocerande och direkt oansvarigt. Kritiken lät inte heller vänta på sig och under måndagen gick den moderate partiledaren Ulf Kristersson ut med följande ord. Då skickar man helt enkelt fel signaler om vad Sverige vill vara och det borde regeringen ta ansvar för. På förutsägbart manér så utbröt efter detta förstås ett intensivt fingerpekande i sociala medier där regeringstrupper snabbt påpekade att kampanjen lanserades redan under regeringen Reinfeldt 2013. För ingen vill år 2019 sitta med Svarte Petter. För kampanjen speglar en tidsanda som flytt. Varje marknadsföringskampanj utformas utifrån sin målsättning. Vilken bild vill man förmedla? Vem är mottagaren av denna bild? Och vad är det önskade resultatet om mottagaren nås av denna bild? We're not drunk yet. Högpresterande personer med god kompetens tenderar huvudsakligen att vara intresserade av karriärmöjligheter, tillträde till bra boende och goda förutsättningar för att tjäna pengar. Kampanjen är uppenbart inte riktad till denna grupp. Att istället framställa Sverige som ett land med frikostiga bidragssystem och omfattande rättigheter för papperslösa kan lätt tolkas som en önskan att attrahera svagpresterande grupper i stort behov av stöd. Men inte heller dessa är kampanjens egentliga målgrupp. Målbilden är ingen individ eller grupp, utan att framhäva ett moraliskt ideal. Sverige som den humanitära stormakten, som den solidariska supermakten. Poserandet med de generösa bidragen var riktat till hela omvärlden, inte för att locka, utan för att imponera. De eventuella praktiska kostnader som uppkommer på grund av denna typ av kommunikation togs vid kampanjens lansering inte på allvar, för vid denna tid förekom inga konsekvensanalyser eller kostnadsberäkningar rörande exempelvis migration. Tvärtom betraktades trivialiteter som finansieringsunderlag som vulgära, primitiva och ibland direkt omoraliska. Och sluta att räkna på vad människor kostar. Webbsidan dryper av orwellianskt uppblåst stolthet över den stora, omhändertagande socialstaten.
Svenskarna presenteras som okay with paying taxes. Skatteverket som a highly trusted public body. Their big brother has good intentions and they know it. I'm sexy and I know it. Man påstår att tvärt emot andra länder så gillar svenskarna att betala skatt. Faktum är att många vill betala ändå mer skatt. Man berättar uppspelt att själva det svenska ordet skatt har samma betydelse som både tax och treasure. Texten avslutas med orden a beloved collector of taxes. En älskad skatteindrivare. I love you, Daddy. I really love you. Efter detta så går man vidare med att beskriva den myriad världsledande stöd, bidrag och samhällsfunktioner som detta älskade och synbart outtömliga ymnighetstorn tillskänker sitt tacksamma folk. Samtidigt, på planeten jorden saknar utbildningssystemet ungefär 77 000 lärare och skolresultaten är i fritt fall. Polisen är underbemannad och antalet bombattentat slår rekord. Vårdköerna växer och sjukvården går på knäna. Sverige har en av EU-områdets lägsta tillväxttal och EUs 5:e högsta arbetslöshet. Under 2019 beräknas över 110 av 290 svenska kommuner göra negativa resultat. Nyligen lämnade storbanken Nordea Sverige just på grund av beskattningsreglerna. Och den svenska kronan faller som en sten. Svenska institutets kampanj bör egentligen liknas vid en yngling som i sociala medier gör ett stort nummer över hur frikostigt han håller hov i utelivet. Medan han i hemlighet redan har gjort slut på sina pengar för länge sedan och nu i förnekelse finansierar sin livsstil med allt dyrare sms-lån. Att hålla skenet uppe på kredit är en lika delar kortsiktig som katastrofal strategi. It's a fraud. Basically just a big party scheme. En webbsida faller lätt i glömska med verklighetens obevekliga vatten hastigt rinnande under de ekonomiska broarna, men internet glömmer inte. Och vissa saker åldras sämre än andra. I en situation där Sverige har allvarliga ekonomiska och sociala problem är det inte längre möjligt att lägga ut bilder på den humanitära moralens motsvarighet till att spruta ner sina vänner med kristallchampagne under tennisveckan i Båstad. Det är osmakligt. Det är fåfängt. Det är oansvarigt. För att citera den socialdemokratiska socialministern Gustav Möller: varje förslösad skattekrona är en stöld från folket. Och att frikostigt bjuda på någon annans nota är oförsvarligt, oavsett hur högt på den humanitära moralens segerrusiga våg man för ögonblicket än må glida fram. Surfing a 100-foot wave, and generally what happens if you do that is that you drown. Morgondagen knackar obevekligt på dörren med både bakfylla och kreditnotor att stå till svars för. För det är inte, som socialister ibland hävdar, att pengar finns bara den politiska viljan finns. Nej, för pengar finns bara om någon skapar värde. Produktion måste alltid föregå både konsumtion och eventuell redistribution. Om ingen producerar mat så finns det inget att äta, än mindre att omfördela. Och då spelar det ingen roll hur älskat ett eventuellt skatteverk må vara. Man bör inte fästa för stor vikt vid Svenska institutets kampanj. Dess inflytande har sannolikt varit ytterst marginellt. Den utgör däremot en utmärkt illustration av det svenska gruppmedvetandet. En tidsanda och en självbild som i eftertankens kranka blekhet framstår så absurt oansvarig och oacceptabel att ingen längre vill ta ansvar för den. Samma människor som för ett halvt decennium sedan förfängligen vältrade sig i ofinansierade humanitära ställningstaganden tillfredsställer idag sitt frälsarbehov genom klimatrörelsens utstuderade offerriter. Avvecklingen av värdefull energiproduktion, avskaffandet av praktiska bruksföremål, förhärligandet av en civilisationens avveckling. Försöker att avveckla tillväxten, vilket jag inte har något bra svar på hur det skulle gå till, för det kanske är typ omöjligt och så vidare. Men det är ändå där vi måste hamna i slutändan. I säck och aska gingo hon med glorian på sned, i en värld framavlad ur ekonomiskt betvingat armod. De praktiskt välfärdsgrundande produktionsförutsättningarna är för många svenskar underställda ett abnormt behov av att frälsa hela världen. Likt en hop gräshoppor kastar de sig över varje tillfälle att fylla sitt hjärtas hål med ytliga bländverk och förtär allt andra producerar tills inget finns kvar.
när kommunerna bragts på knä på humanitär grund, när bröd inte längre kan bakas för Moder Jords skull, då drar de vidare till nästa fråga, till nästa ytliga moraliska jäckspel, för det finns inget i denna värld som kan fylla den tomhet de känner, för det är den undermedvetna vetskapen om att de inte är förmögna till produktion, utan att de lever på frukterna av andra människors arbete. Jag ger er slutligen Lukas evangeliet 4:23. Du läkare, bota dig själv. Du aktivist, lär dig städa din toalett. Och om det enda du klarar att erbjuda är att säga “Vill du ha pommes frites med den där?” så kommer du ändå bland produktiva människor att hållas högre än den allra mest moraliska men nettotärande aktivist du kan uppbringa. För produktion går före konsumtion. Tycker du att det är oansvarigt att förslösa folkets skattepengar för att posera som välgörare? I så fall så tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner och prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna erfarenheter av slöseri och poserande för andras pengar? Skriv i så fall gärna och dela med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag tror att det mest omtänksamma samhället i högre grad präglas av egenintresse än av altruism. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.